Harvat-podden med Daniel och Macka där. Hej och välkommen till Varvat-podden, den lite personligare podden där vi pratar om spel och med lite olika människor som dyker upp ibland. Idag så har vi med oss David. Mm. Hallå. Han är jätteglad att vara här som jag hör. Och som vanligt så är det jag, Nakadai, och Daniel som hostar hela skiten. Och ja, idag tänkte vi snacka lite grann om streaming och så let's play, så tv-spel på YouTube, eller tv-spel på internet egentligen, överhuvudtaget. Och du, David, är ju ganska bevandrad inom just streamandet. Ja, nu också. Jag har på ungefär lite mer än ett år nu. Ja. Så, och har streamat nästan varje dag. Så. Ja, du hade väl planer på att bara göra så här ett schema, så typ så här 2-3 dagar i veckan först väl, men sen... Ja, jag hade det, sen så upptäckte att det är inget kul att ha bestämda tider när man streamar. Nej. Det är bättre att streama när man känner för det. Och så har det ändå blivit en så naturlig grej för dig, så... Ja, jag får liksom så här, jag får nästan abstinens om jag inte streamar, om det är en dag som jag missar. Vad heter din stream? Hur kan vi nå dig? Dave Pretendo. Dave Pretendo... Twitch.tv/DavePretendo. Jag vet inte. Vi kommer länka det, men det kan vara kul att ha det. Jag har länken, jag tycker det. Ja, precis. Ja. Jag kör ju bara på engelska där, så jag är väldigt ovan att sitta och snacka svenska nu. Det kan hända att det kommer komma något engelskt. Ja, men det är helt okej. Okay. Det är ju vad kan man säga, ett internationellt ämne det här. Ja, men absolut. Ja. Och innan vi satte igång podden så har vi harklat oss lite och sådär, och Nakadai har hosta och så vidare. Men hur gör du inför en stream eller let's play när du ska sätta igång och snacka? Har du någon sån här, som artister har någon sån här ritual man går igenom för att värma upp stämbanden och sådär? Förberedelse. Nej, jag bara kör igång. Ibland så kör jag klockan, ibland har det blivit att jag kör klockan 4 på morgonen och så är jag så här, hallå, helt nyvaken. Okej, au naturel. Det händer. Men hur är det, för det kände jag ett tag efter att vi, ja men du vet, vi höll på med spelkrabaterna, det, vi kan prata mer om det sen. Jag kände det efter ett tag att om jag ville spela ett spel som att var jättetaggad på och kände att det här verkar så bra. Då fick jag någon form av, jag ska inte kalla det tvångstanke, men i det närmaste en tvångstanke att jag måste spela in det här, jag måste göra avsnitt av det här nu, eller jag måste streama eller någonting sånt. Känner du så med spel, eller är det väldigt... Nej, alltså jag gjorde det ett tag. Och sen så upptäckte jag att fan, jag måste kunna sitta och spela ett spel och bara slappna av och liksom... det var så för mig, jag var så här, fan, nu måste jag liksom, jag behöver inte streama varenda spel eller spela in liksom. Nej. Så det... Det har jag slutat med, så jag spelar ganska mycket spel när jag inte streamar. Det blir mer att gånger jag spelar så streamar jag ju. Det blir så. Ja, alltså du är inte så pretto direkt i din stream, så du är väldigt så här avslappnad och naturlig, så det blir liksom... Ja, precis. Det är ju avslappning för dig, som det verkar i alla fall, när man har lyssnat och så. Det är väl just det här att du behöver hålla koll på chatten och vara lite social där och så, men annars är det väl ganska... Det ser ganska naturligt ut i alla fall när du kör. Ja, det känns väldigt... Alltså, jag tittar tillbaka på en stream ett år tillbaka och det blir så här... Det är cringe-varning nästan. Det är liksom så här... Åh nej, varför? Åh gud, det här skulle jag aldrig liksom säga eller liksom bete mig. För det är väldigt så här... Hello everyone! Welcome back to the stream! Det är liksom... Och nu är det mer liksom så här väl avslappnat och liksom så här... okej, nu är det tillbaka. På tal om den rösten också... Du hade ju en liten karaktär som du... Nu spoiler vi det för de som inte vet om det, men det är väl ganska öppet redan. Ja, jag bryr mig inte. Jag har ju en YouTube-kanal också, Dave Pretendo. Mm. Där jag spelar recensioner. Satir. Eller fake, som många vill kalla det. Ja. Jag vet inte om man kallar det fake, men jag förstår vad de menar. Jag spelar en karaktär som bara säger dumheter och inte kan någonting om spel. Det är roligt, för du och jag känner ju varann, och
Folk har frågat mig till och med, alltså på min YouTube-kanal, de har kunnat kommentera på en video och fråga om man känner dig eller om den här karaktären som du har spelat. Har han någon namn? Seth Lord Sword 57 är det väl, om jag inte minns helt fel. Ja, precis. Siffror är inte min starka sida. Och folk har frågat om den karaktären har varit på riktigt. Och det har varit lite roligt, för i början då höll ju det här vid liv. Då var det lite av en så här... Ja. ARG fast annorlunda liksom. Du skapade någon form av så här hype kring det. Och en fasad av vad det skulle kunna vara. Ja. Och när folk tyckte att det här kan inte vara på riktigt. Det vet man aldrig. Det är så många människor här i världen. Ja, jag menar, det finns ju mycket värre personer än Sephiroth Sword 57-karaktären som jag skapat. Ja. Men det bara går på internet och titta liksom. Det... Har du någon favoritvideo med Sephiroth Sword? Eller någon som har flest interaktioner? Ja, Dark Souls-videon som jag har gjort. Jag gjorde en Dark Souls-recension när jag bara liksom snackar skit om Dark Souls hela tiden. Och det är liksom så här, vad är det här då? Det här är inte ett japanskt spel. Det är inga anime-karaktärer. Det här är jättedåligt. Det var väldigt mycket sånt. Mycket så här, snacka skit. Den tror jag har 56 000 views på. Nice. Ja, så har jag lite över 4000 subscribers nu. Eller prenumeranter. Men visst gjorde du det till en grej att när du recenserar spel så tog du ofta spel som du tyckte var bra. För jag minns att många av spelen jag såg dig recensera har jag hört dig tala gott om. Och sen när du recenserar dem, då är det verkligen det här är skit, det här är inte bra, för det är inte Sonic ungefär. Och det är så här... Ja, ja, men det ligger väl lite i det där att man har lättare att skämta till det om någonting man tycker om och kan väldigt väl. Precis, för då kan man hitta det. Det jag känner. Lite som man kan driva med sig själv ganska mycket. Jo, exakt. Man vet vad man har för material att ta av. Liksom, så det blir en helt annan sak, verkligen. Absolut. Det var intressant, för i början var jag så... Då vill jag hålla liksom så här... Jag låtsas som att det här är liksom en riktig person. Jag gör det. Men sen så gick det så långt så det var liksom så här... Jag hade jätteroliga idéer på videos med så här dumma skämt och så. Och så tänkte jag liksom, nej men det här går för långt, kände jag. Så här, nej, det här är för långt, han skulle aldrig säga något sånt här. Fast nu är det liksom så här, jag bryr mig inte. Det är roligt, så jag lägger in det liksom. Det blir jättekorkat och folk tror fortfarande att det är på riktigt. Har de fortfarande på att spekulera på Reddit också? De hade väl en tråd där? Ja, jag har ju en subreddit för... Sephiroth Sword 57. Det är helt galet. så det är ju, den är inte så himla aktiv. Mest för att jag inte laddade upp en video på sen 1 april så. Oj. Jag håller på att jobba på en ny video i alla fall. Men det i alla fall var... Det var jag gamingväg på YouTube. Det är det som jag håller på med nu då. Ja. Men jag har massa andra idéer också som jag vill göra. Och allting är bara dumheter nästan. Det är bara liksom... Det är bara liksom så här korkat, kan man säga. Men det är för YouTube då? Alltså så här, regisserade videos, om man säger så. Ja, jo, precis. Ja. För jag känner att... Jag försökte gjort seriösa videos. Jag känner liksom att nej. Det går inte för mig. Jag är inte nöjd med det alls. Då tänker jag att då är det bättre att jag håller lite streams istället, när jag bara sitter och snackar. Jo, precis. Jag vet inte, du kanske började innan mig, men vet du, det var ganska länge sedan nu. Det är nästan 5-6 år sedan eller sånt där. Då vi började med jag och David, vi startade en egen liten spelsida ett tag. Så vi hade en blogg som vi betalade för och allting, för att fixa webbadresser och sådär, som hette Spelkrabaterna. Ja, precis. Där vi skrev spelnyheter och lite sånt här, och recensioner och sånt. Och innan Spelkrabaterna så var det Couch Co-op Gaming. Det stämmer, vi hade Couch Co-op Gaming också, ja. Sen blev det. Ja, precis. Ja, men det kommer jag ihåg. Vi hade väl Couch Co-op, sen ville vi börja göra Let's Plays också. Ja, precis. Och då gick vi över till Spelkrabaterna. Exakt, vi gjorde det på svenska, så vi gjorde en revamp av alltihopa för att lättare kunna... Ja, det är lättare att prata på sitt modersmål helt enkelt. Ja. Och det blev mer avslappnat. Eftersom varken du eller jag hade gjort någonting sånt där förut, så blev det lättare att börja där, tyckte vi. Ja,
Jag kan säga det är lättare att starta också i sällskap med någon. Couch-co-op låter ju väldigt mysigt om inte annat. Exakt, och det var väl tanken liksom, att det skulle vara den här, vi är två stycken som skriver en spel, så det blir lite den här co-op-grejen av det liksom, på ett vagt sätt. Ja, det jag kan säga i alla fall, för med spelkrabaterna så lärde man sig otroligt mycket. Ja. Väldigt mycket redigering som jag lärde mig ju. Du fick ju lära mig lite så här basics heter det, när det gäller redigering och sånt. Ja. Var typ så någon dag innan vi började liksom jobba på videorna. Och har lärt väldigt mycket när det gäller redigering, och det är ju schysst. Mycket erfarenhet. Så jag kan ju säga det att om någon har någon idé som de vill göra, och gör den. För det är liksom, även om det liksom kanske inte blir jättebra, så lär man sig någonting av det. Det blir aldrig riktigt bra i början heller. Det kommer bli stelt och dåligt och man missar mycket. Jag menar, det spelar ingen hoppa 5 år framåt i tiden och kolla på det du gjorde idag. Du kommer tycka liksom att vad fan är det här? För att det blir så mycket bättre på det. Så du måste ju börja någonstans. Det gäller ju allting man håller på med egentligen. Exakt. Jag är lite så här, vet inte om jag vågar lyssna på våra första poddar till exempel. för så här, höra sig själv snacka bara, men då var det ju fortfarande så där stelt. Säkert, lite som du säger David, lite så här cringe varning att lite skämmigt på något sätt. Det blir det. Men det är oftast bara det är väldigt, alla andra kan lyssna på det och tycka, ja men det är inget fel med det här, och så sitter man själv så nej, jag vill inte höra dem. Ja, man är ju själv sin största kritiker. Men hur har du hanterat det? Tittar du på gammalt material för att se vad du kan bli bättre eller göra annorlunda, eller har du bara mognat i dig? Jag tror jag bara har, det har bara kommit. Jag har inte ens tänkt på det. Det har bara liksom, jag har bara blivit bättre. Nu kanske jag, om ett år kanske jag tittar tillbaka på en stream som jag gjorde nu liksom, och tycker att gud, det här var illa. Men videorna som jag har gjort, alla sen från Sword Videos, första videon var ju 2015. Ja. Och den tittar jag tillbaka till och kan till och med skratta liksom. Och jag tycker det är så skumt, för man hör från alla andra som gör videos liksom, som att nej, jag kan inte titta på mina gamla videos, det går inte. Jag tror det är mycket det här att de gör saker seriöst då också, för du har ju ändå gått in för att göra satir från början. Och Sefro Sword 57 har ju varit en väldigt så här, han har inte varit en överdriven karaktär, utan det är bara så här en halvslapp antisocial nörd, eller socialt inkompetent nörd som kör på alla liksom de här stereotyperna av vad en nörd är. Ja, men satir är ju också, det är också ett framträdande som absolut måste liksom nå upp till en viss grad, om man kan säga. Ja, det enda jag kan känna, det är liksom så här, jag kunde gjort det här skämtet här, det hade varit roligare, eller att jag kunde ha gjort det lite bättre. Det är det enda som jag känner liksom. Äldre videos. Men du startade ju redan där med att ha dålig klippning och sånt där. Det blev en grej, så folk har gjort parodier på det till och med. Där de sitter liksom och pratar in i kameran, så de tyst ett tag, och så tittar de mot sidan typ när de ska resa sig upp och stänga av eller någonting. Så det ser ju medvetet skitdåligt ut. Så det är ju, jag tror att det kan vara svårt att titta tillbaka på det och tänka, gud, jag kunde ha producerat det här så mycket bättre. För det är ju precis som det ska vara liksom. Det hade varit samma sak idag, men det hade gått fortare bara tack vare erfarenheten ungefär. Det kan nog förklara ganska mycket varför jag känner som jag känner också. Ja, men, så det är det jag tänker på när jag menar att det är tacksamt val du har gjort. Det är nog lätt att se tillbaka på det utan att känna att det blir så cringigt. Just för att det inte har varit allvarligt och hållit en medvetet låg nivå liksom. Ja, så det har varit jäkligt kul att gjort videos. Och det kommer bara bli ännu mer. För jag har jättemycket idéer. Men det är att min dator vill inte, den vill inte fungera ordentligt. Det håller på med redigering. Så det kraschar. Jag använder Sony Vegas och det kraschar kanske var tionde minut. Fan vad drygt. Fy. Så när jag har gjort någonting så sparar jag väldigt snabbt. Ibland glömmer jag att spara, så det försvinner kanske typ en 20 minuter utav bara jobba på. Och det är mycket man hinner på 20 minuter också. Ja, vad gör jag det? Det är det som är
Ett som heter drygt. Det, det påminner lite om varvatsidan för mig. Ja, den har varit lite bråkig på sistone. Sitter och skriver och sen kraschar hela WordPress och så får man börja om från början. Ja. Oh, no. Jag brukar sitta och skriva allting i ett textdokument först. Mm. Sen kastar jag in det där och så lägger jag till och tar bort när jag märker hur redigeringen blir. Alltså, ja, jag försöker göra det också, men då typsnittet blir inte rätt sen. Den tar med sig någon den tar med sig formatering. Crazy typsnitt. Ja, men precis. Så jag måste gå in i liksom och formatera texten men, manuellt. Och det är nästan mer besvär än vad det är värt. Jo, men då kör du igenom en ordbehandlare också. Ta textdokument bara, anteckningar eller någonting sånt där. För där har du ingen formatering på det viset. Jag går alltid den vägen, för då slipper jag formatera om saker så det ska bli rätt sen, så det går mycket fortare. Men innan jag glömmer det, Notepad är så ful. Vad sa du? Notepad är så ful. Ja, men effektiv. Anyway, vad hände sen efter krabaterna, eller med krabaterna? Ni pysslade ju lite med, ni hade en sida och ni gjorde lite let's plays. Ja. Tolkar jag det som? Ja. Ja. Vi gjorde, hur många videos gjorde vi? Gjorde säkert upp mot, det var nog över 300 videos i alla fall. Någonting sånt skulle jag tro. På spelkarvaterna. Så jag vet inte hur många streams har jag gjort. Jag tror jag har nog gjort runt en 300 också. Ja. Men det, alltså, man tycker liksom att shit, åh, vilket nummer. Men det har bara liksom, det gjorde vi säkert under på ett år eller något sånt där. Ja. Hur länge var vi på? Var det 1,5 år eller något sånt där? Jag tror inte det var så mycket längre. Nej, det var 1,5 år kan nog stämma. Det är nog något sånt. Ja. Nu så okej, jag har 381 streams som jag har gjort. Ja. sammanlagt sen förra året. Så det liksom en video om dagen, det blir liksom ibland två gjorde vi. Ja. Vi försökte ju hålla en viss hålla någon form av tempo på det så att vi hade ska man säga ja, vi hade ett schema där. Vi ville posta, vi började med att posta. En kontinuitet. Exakt, vi började med att posta typ en video om dagen. Men sen blev det väl att vi körde på två i alla fall. Eller något sånt där. Ja, precis. Det var så. Ibland så var det ju någon dag skippat för det dök upp någonting. Eller att det var något problem eller något sånt där. Ja, precis. Eller att man glömde bort. Det hände också någon gång. Men det var roligt i alla fall. Det var en väldigt bra like, erfarenhet. Det var ju krävande för vi hade ju ingen som redigerade åt oss. Många har ju det som släpper. Men kolla på Gamegrumps till exempel, som är en av de största let's playerna idag. De släpper ju 2-3 videos om dagen, men då har ju de har ju blivit ett stort företag där det har de som spelar, de som redigerar, de som planerar olika saker runt omkring. Så det enda de behöver göra är att sätta sig och prata och spela ett spel ungefär. Ja, den liksom gud vad lazy. kan jag känna. Fixen fick ju inte vi, för vi var ju tvungna att redigera allt själva. Så vi kunde ju spela för 7-8 avsnitt liksom, försöka spela in en vecka. Sen satt vi oss och redigerade som fan för att få ut det. Så det blev ju väldigt... Ja, och ibland så var det liksom, ibland var det skitkul att redigera för man hade så mycket idéer. Och ibland var det så här, okej, jag måste få det här, jag måste redigera det här. Men jag har liksom, jag är ingen kreativ alls känner jag. Eller, man bara kastar in det liksom. Ja, precis. Och ibland hade vi massa så här, då redigerarna hade massa liksom edits och så här text och grejer på skärmen och så. Ja. Och faktiskt lagt in lite roliga grejer, men ibland så var det inte någonting alls i vissa avsnitt. Det var bara liksom inte klippt eller någonting någonstans. Nej. Det bara liksom där rakt liksom footage. Så men det är väl lite det fina med streaming, att det bara är tuta och köra. Och så får man, ja, vad kan man säga, impa på vägen. Ja, det kan jag tänka mig. Det är väldigt bra. Alltså, det som jag har lärt mig mest när jag håller på att streama, det är att kunna liksom vara bekväm med engelska språket. Mm. När man sitter liksom. För innan har det liksom så här, jag kan engelska bra. Jag har bra ordförråd. Men jag har aldrig kunnat använda det liksom. Så det blir liksom att man sitter och letar. När man inte är van så sitter man och letar ord. Ja, man hittar liksom inte, ja, men det. Vi lär oss ju mycket engelska genom så här, studier och media vi konsumerar. Men vi snackar ju inte engelska dagligen så mycket som vi kanske behöver för att kunna kommunicera bra på det. Jo. Det känner jag också, precis. Bara, men jag kan massa engelska, jag tittar på
Netflix hela dagarna. Men sen när man ska snacka engelska med någon, då blir det att man snubblar lite på orden, som du säger, försöka hitta det här speciella ordet man är ute efter. Mm, ja precis. You know. Ja, sen är det jag märkt också. Det gjorde jag i början. Märkte jag också. Men det är när du inte kan hitta orden på engelska, så blir det lätt att man bara kastar in lite så här obscena superlativ, liksom att om man tycker något är jätteroligt till exempel, istället för att säga att it was hilarious till exempel, det blir så här, it was fucking funny. Vet att man bara kastar in fucking lite här och där, ja, för att fylla ut, för att det har blivit någon form av du kan inte alla böjningar, ja, det... och synonymer för ordet. Så när du tycker att något var hysteriskt roligt, och säger att det var fucking funny istället till exempel. Ja, det gör jag väldigt ofta. Det har ju blivit att jag är liksom... Typiska signalementet på ett dåligt ordförråd egentligen. Ja, fast ärlighet också, enligt viss forskning. Ja. Människor som svär är tydligen ärliga, men det betyder inte att de är belevade eller... ja, men det finns ju massa liksom sådana konstig forskning. Men det ska vi inte gå in på nu. När du kör Let's Play, hur väljer du spel till exempel? Plockar du bara det som är poppis just nu och får liksom, då antar jag att det blir lite konkurrens med andra stora streamare som väljer populära spel. Vad är det nu? Vad heter det? Battlegrounds, PlayerUnknown, vad heter det där spelet? Ja. Eller kör du något mer obskyrt som ingen annan kör? Ja, jag kör spel som ingen annan spelar. Så jag kör det som jag vill spela helt enkelt. Och mycket av dem är inte nyare populära spel. Så, ja. Jag känner ju inte dig. Du får gärna förklara din spelsmak då. För det är något jag tycker är kul att lära känna folk genom deras spelsmak. Ja, jag tycker om mycket skumma spel. På senaste tiden har vi jätteinsatt i RPG Maker-spel. Oj, ja. Och börja titta på det. Och om vi inte vet vad RPG Maker är, så är det det är som det låter. Man gör RPGs. Det är ganska gammalt program nu. Jag tror det säkert kom 90 någon gång. Ja, den är ganska dyr på Steam. Ibland har den varit på rea, men den är fortfarande så här jättedyr. Ja. Det är lite som Mario Maker fast för 16 bitars rollspel, ja, eller? Precis. Ja, ungefär. Det finns ju 3D RPG Maker också. För det är det spel. Tufft. Och det som är så coolt med RPG Maker är att det är så enkelt att komma in i. Det är väldigt simpelt. Man kan göra ganska mycket grejer i det. Och senast så spelade ett spel som heter Space Funeral. RPG Maker, och det var skitroligt. Det var jävligt intressant. Men ingen spelare alls. Ja. Det är liksom så här, jag vart förvånad när det dök upp i så här lista bland spel på Twitch, för det var så här, jag är förvånad att någon har spelat överhuvudtaget på Twitch. Särskilt det är väl obskyrt om något, för då är det ju något som någon har suttit och pillat ihop hemma själv, så det är absolut inte lika lätt tillgängligt som större titlar heller, så det... Och man behöver RPG Maker för att spela dem då, eller hur? Nej, utan det är bara så här exe-fil som man kör igång bara. Okej, okay, damn. Så det är jäkligt schysst. Och de flesta är gratis. Så vissa RPG Maker-spel säljer de ju på Steam och så. Riktigt välgjorda då. Var inte To the Moon ett RPG Maker-spel? Jo, oh, precis. To the Moon har gjort det. Jaha, där ser man. Och det är ju riktigt stort. Det är liksom, det blev ju kritikerosat när det kom. Liksom, för... Ja, det är en liten indie-älskning för, vad var det, 2 år sedan eller något sånt. Ja, precis. Precis, så det... RPG Maker är häftigt. Och det är roligt att spela spelen. Det är också bra för det är gratis spel. Så har man inga pengar och vill spela någonting nytt, så är det inget problem. Så, det finns väldigt mycket. Vi har ju också Shut Up and Jam Guiden med Barkley. Jag har fortfarande inte spelat det. Jag är så jävla sugen på det, men jag glömmer bort det hela tiden. Och det är så kul, för man tror att liksom, man tittar och det är så här, fan, Barkley, basketspelare liksom, det här kan ju inte, liksom, det här är ett skämtspel. Men det är jätteseriöst. Den tar sig själv jätteseriöst, men är väldigt, men det är väldigt fjantigt samtidigt. Det är liksom så här, det är en seriös story. Det är liksom så här, världen har gått under för att han gjorde det forbidden basketball trick.
eller vad kallar, så typ hela jorden liksom så här sprängdes. Det låter lite som något vemodigt spel ändå, lite som Napoleon Dynamite. Den är ju ganska rolig, men jag får ju ångest när jag ser på den. Intressant exempel när vi sitter och pratar om att det är så här skitroligt på ett så här fjantigt sätt samtidigt som det är jätteallvarligt. Ja, men så här, det stämmer på något vis. Men är B på något sätt. Ja, men det finns ju många sådana filmer. Oh. Men, ja. Sen finns det ett annat sånt där spel också som jag bara måste nämna för att Mega Man Sprite Game. Ja, det har jag spelat på Twitch. Du har gjort det? Ja, jag spelade för jag var så här, jag kommer ihåg väldigt lite förutom att det var spöken och grejer bägare. Ja. Men det, alltså det är så korkat spel och det är så jäkla roligt. Alltså det skriver på sånt jäkla roligt sätt. En av de roligaste fjantspelen jag spelat faktiskt. Man får till dialogen jättebra med de små sakerna. När Megaman bråkar med Quickman på planen för att han vill ha fönsterplatsen eller någonting sånt där. Ja, men det är det. Så här, vad fan är det här liksom? Ja. Så det är väldigt vardagliga realismen. Alltså de här vardagliga problemen vi kan tänka sig, det är att vi vill ha en fönsterplats eller och nej, vad ser på mjölk eller vad fan som helst liksom. Ja. De problemen har de där, fast de har tagit så här kända spelkaraktärer från sci-fi sci-fi fantasy spelserie liksom, och det är så här, det blir en perfekt blandning. Särskilt ni kommer få se spritesen också. Kollar ni på YouTube så kommer ni få se lite grann därifrån då. De ser skitdumma ut verkligen och det är helt fantastiskt gjort. Ja, det är ett, jag kan rekommendera. Det är inte särskilt långt heller. Det är bara säkert en 2-3 timmar långt. Så ja. Jag tror inte ens det här 3 timmar. Jag tror det tog mig 2 timmar att köra igenom det. Ja. Första gången kan man räkna på 2-3 timmar eller sånt där. Mm. Man springer lite fel, man vill utforska lite grann och sånt där, men det är inte ett långt spel. Man kan ta det på en kväll liksom. Ja, men det är så kul för de har gjort om karaktärerna. Det är inte liksom att Protoban som är Megabans brorsa, eller vad man ska kalla det. Ja. De är ju typ bröder kan man säga i Megaman-serien. Jo. Men i spelet så är han istället Uncle Proton. Och han är en gammal så här fet gubbe som är i en rullstol. Det är väl en pelmobil han åker runt i, va? Oh, men ja, det är jag. Precis, det stämmer. Ja. Det är det. Ja, men det är det. För det, och det liksom så här, men han har inte en farbror liksom, alls. De har liksom så här... Jag tror Zero är Megamans brorsa. Och det är så här, men det stämmer inte. Det är jättedumt. Ja, precis. Så det stämmer inte överens med liksom, spelserien alls. De har bara tagit karaktär och gjort sin egen grej, eller? Ja, jo, precis. Minns jag inte helt fel så sätter man på Snakeman också, men han är en poser. Så han får ju stryk på en gång. Det är typ ett HP och sen är han borta. Liksom. Man gråter och springer hem eller någonting. Ja. Så de har ju bara tagit namnen och till viss mån utseendet på karaktärerna och gjort helt egna grejer av det. Så här. Ja, men precis. Det låter som de här gamla 90-talsparodierna, typ Spaceballs och ja, men faktiskt. Men in Tights och sådär. Man tar någonting känt och fuckar upp det med massa satir och humor. Ja, men det är faktiskt parodi. Precis vad det är, fast i spelväg kan jag tycka. Ja, det är faktiskt ganska bra beskrivning på det. Ja. Då ska jag ta och kolla upp det. Gör det. Låter bra. Skriva en retroaktiv recension på det. Bara för att det ser jävla flummigt och konstigt. Jag vet inte. Ja, men brukar du följa andra streamare eller YouTube-profiler? Inte så många nu. Det är några stycken som jag följer som jag gillar att titta på. Jag följer ju Derek Alexander som är Stop Skeletons from Fighting. Mm. Eller Happy Video Game Nerd som var känd som tidigare. Ja. För han gör väldigt schyssta recensioner. Han är väldigt liksom... Han tar upp väldigt intressanta spel som han själv tycker är intressant. Och det brukar oftast vara väldigt liksom spel som oftast inte är superbra. Men han tar ut det liksom bra grejer där ur liksom så här halvkassa spel. Kan jag tillägga så att han försöker inte vara en sån nyhetskanal heller. Han pratar inte om de senaste spelen utan det är väldigt mycket retro och sånt här. Ja, det är han pratar om spel som han tycker om liksom. Ja, precis. Så det är väl inget man ska titta på om man vill hålla sig up to date, men det är definitivt värt det. Ur ett bara spelperspektiv liksom. Det, ja. Lite nischat men låter ändå intressant. Ja. Ibland även om man själv inte spelar eller jag inte själv inte spelar så här gamla dåliga spel så är det alltid kul att höra andra berätta om dem. Han gör det bra också. Han blir liksom
ska man säga? Tycker han ett spel är bra, då förklarar han väldigt bra varför han tycker det är bra också. Så det blir inte det här. Det här spelet är bäst, för det är så jävla coolt. Kolla vad häftigt det är. Men det är så här, ja men varför? För jag ser inte samma sak som dig. Och så förklarar han att grafiken stack ut för sin tid. De kanske använde färger vid väldigt sällan ser i spel. Man hade ett ljudkort eller ett ljudchip som gjorde att musiken blev annorlunda. Det kanske var vissa som jobbar på spelet som har skapat en väldigt häftig grej som blev unik ur ett kulturellt kuriosa. Ja men exakt. Jag brukade ju, eller ja, jag följer honom fortfarande, men han gör ju inte videos lika ofta. Men Angry Video Game Nerd, han gör ju mycket så här, ja, episoder och ganska galna och bizarra grejer. Men, men på ett sätt som är underhållande samtidigt som man får ut information om spelen. Även om det är ibland draget till sin spets, så får man ju tumma om det. Ja, alltså... Jag har ju inte, senaste jag kollade på, eller jag har kollat på Angry Video Game Nerd bara för att se vad han håller på med. Men senaste jag faktiskt hade roligt med en Angry Video Game Nerd-video, det var säkert en 5-6-7 år sedan. Ja, men det har ju blivit, han har ju spelat ut sin roll lite, känns det som. Ja, absolut. Ja. Och det är ju mest av, vad kan man säga, lojalitet eller något sånt där som jag, ja, nu kommer ett nytt avsnitt upp, jag kollar på den, ja, fnissa lite grann och sen är det klart. Sen går jag och diskar eller viker tvätt liksom. Han är lite grann som en meme ungefär. Han var väldigt aktiv ett tag och intresset för honom och hypen kring honom var väldigt stort och intensivt. Nu har det liksom dött ut, nu är det mer att man pratar om att, ja, du vet, han hör till förflutna, om man säger så, utan att få låta på det viset. Men han finns kvar. Men alla hans videos som han har blivit så otroligt känd för, det har redan passerat. Det var då liksom. Det går liksom inte att göra samma sak igen. Så. Sen problemet är ju också att han är ju bemärkt att han inte riktigt gillar att göra videorna. Han sa ju för några år sedan att det här var det absolut sista avsnittet för Bukas. Han är så här indie producer och vill syssla med seriösa grejer. Men ja, alltså, ja, fansen ville väl inte tillåta det riktigt. Så det märks ju att många av de här senare avsnitten, de är väldigt krystade på sätt och vis. Så är det. Och de kör på samma, vad kan man säga, samma spår som är uppkört och välanvänt och man vet precis när han kan dra någon så här svordomskombination. Ja, han har ju spelat ut sin roll, men det är någon jag har tittat på mycket förut. Annars är det ju många av de här mer nyhetsaktiga, lore-inriktade kanalerna som går in i spel som jag är intresserad av. Ja. Har du sett Game Ranks? David. Ja, David. Nej, det har jag missat. Jag tänkte på det när vi pratade om Derek där också. Det är så här, de pratar mer om moderna spel. Och så, ja. Det är min absoluta favoritkanal när det kommer till just spelnyheter så sätt. Okay. Du kanske har sett men där, ja, Before You Buy. Det är ju precis. De jag har inte länkat där. Jag har inte sett någonting där så mycket. Men jag ska kika in det. Jag ska titta där. Det hänger mycket på preferensen liksom. Är inte det man är ute efter, ja, då klart det inte kommer att vara kul då. Men jag tycker att de är väldigt bra på att... Fakta. Exakt. Fakta är de jättebra på. Och de är mina förebilder kan man säga. När det kommer till speljournalistik så sett. För jag brukar kolla... När jag har spelat spel, jag brukar titta på deras Before We Buy video sen. För att se om vi har reagerat på samma saker. Vad de tycker om vissa grejer. Vad jag tycker och sånt där liksom. Och, ja, ibland kan man ju se på ett spel ur ett helt annat perspektiv efter man har sett några av deras videos. Ja. Absolut, så kan det. Man behöver ju vara objektiv liksom. Ja, precis. Det är ju alltså vilken kanal? Jag skulle nämna en YouTube-kanal som jag är det Gaming Brit? Gaming Brit som jag har kikat lite videos på. Det känner jag igen. Ja, det är en kille som gillar Devil May Cry jättemycket.
Och han ger liksom han, det, ja, man ser det liksom, kommer in på Gaming Brits och ser bara, märker man att okej, okay, ja, han gillade Devil May Cry. Men det första som dök upp, det var Gaming Brit DMC, så ja. Ja, alltså det, sen har han en profilbild som är ganska Dante-inspirerad också, kan man väl säga. Mm, precis. Nej, men han har gett intressanta videos. Han säger vad han tycker om liksom, det är en video när han pratar om skådespelare, alltså riktiga skådespelare som spelar huvudkaraktärer. Ah. Som till exempel, ja, men som in Kojimas nya spel och så. Och han pratar om att hur det inte är lika intressant som att ha en liksom en främmande, okänd person. Ja, men eller som att ha en liksom en spelkaraktär, eller som har haft en liksom en designad spelkaraktär istället för att den går liksom efter ansikte på skådespelaren som spelar då. Ja, jaha, de där Heavy Rain och vad heter de där? Quantic Dreams. Precis, han snackar om sådana grejer och han nämner väldigt många intressanta saker. Även om man kanske inte håller med han, så han nämner väldigt mycket schyssta grejer som är man intressanta. Man förstår varför man inte håller med då i så fall. Ja. Så här, man håller med utan att hålla med, eller vad man ska säga. Det är, ja, precis. Han snackar ju, på ett sätt. Han gjorde en video med God of War, nya God of War. Och han rent av hatar God of War 4. Det är nästan så att han blir arg när han pratar om det. Så. Oj! och det är intressant, för han skyddar... Han aldrig gillat God of War-serien, för han tycker att det är ett sämre Devil May Cry. Och det har utvecklarna själv sagt om God of War. Är det en rip-off, liksom? Ja. Det är ganska intressant. Men han säger liksom, han försvarade de gamla spelen över 4:an som kommer. Oj. För liksom, det här är liksom vad serien har gjort liksom innan, och nu gör de, jag kommer inte ihåg exakt vad han säger, men det är intressant att lyssna på. Det är väldigt liksom det är schysst. Jag har mina egna starka åsikter om nya God of War-spelet, men det berör mest, vad kan man säga, spelets plats i tiden, så att säga, och det är väl, det hör hemma någon annanstans. Ja. Men jag blir intresserad och kommer nog kolla upp hans klipp bara för att se, få lite bränsle till min egen kritik, eller vad kan jag säga. Ja, men det låter intressant. För Gaming Brit, kolla upp honom. Jag prenumererar tydligen redan på honom, så han finns där. Jag har så jävla många kanaler, jag håller inte koll på allt, så det är mycket man missar. Liksom. Jag tror jag nämnt han till dig förut någon gång. Ja. Kanske. Så såg jag väl rätt video, då var det så här, honom ska vi ha. Ja. Kolla nu när jag gör en tvärvändning igen. Kontakt med tittare. Hur sköter du det? För ibland när jag har gått in på så här streams och grejer, det är bara, det haglar kommentarer. Hur funkar det för dig som producent av en kanal att så här, alltså, högsta antalet, hålla kontakten och hålla, kanske, jag vet inte om du har någon toxicity och vilket ord problem i din chatt till exempel, baserat på jag har inga riktigt sådana problem. Jag har ju folk, högsta antalet tittare jag haft är nog mot 30 stycken, tror jag, på en stream. Så jag har ju inte mer än en typ 5-6 stycken varje stream. Och den average tittaren kanske inte kommenterar så mycket heller. Nej, det brukar alltid vara någon som är inne och kommenterar och som håller diskussion. Och det som är intressant är att man har ju liksom, man känner igen namnen, och man liksom är så här, man vet vad de har för personlighet till och med. Man vet liksom så här, det blir liksom, det blir intressant, för att det blir, vad ska man säga, det blir kul, för det är så här, nu är han som dyker upp, kul. Och det är så här, man vet exakt vem det är inte bara ett namn. Ja, liksom. Stammisar. Ja, precis, ja, men det blir ju så. Och så är det ju väldigt liksom, många av de där är ju liksom på det här, de jävlas med väldigt mycket. Och det är säkert beroende på YouTube-kanalen som jag har, för jag gjorde ju den före innan jag började streama. Så det är liksom en speciell audience som följer den, som har liksom kommit dit till Twitch-kanalen. Men det är väldigt liksom, det är aldrig på en elak sätt. Jag har aldrig fått någon så här riktigt elak kommentar. Så det är väldigt schysst.
De gånger jag har varit inne, då känns det som att det blir en väldigt familjär känsla just för att det är så få. Så det är ju lätt att hålla koll på alla som är där inne. Det är ungefär som du sitter och spelar med några kompisar ungefär. Ja. Fast några pratar bara, de spelar inte så mycket. Så det är lite häftigt ändå, jag gillar det. För när, om man tittar på en stream eller någonting, och det, som du säger Daniel, när det bara rasar på i chatten, det är så här... Det är ju ingen idé att ens försöka läsa, du hinner ju inte. Och det, vad fan ska jag skriva något för? Det kommer bara drunkna i allting, det är helt meningslöst. Men på det sättet tycker jag att det blir väldigt avslappnat när det är så där få tittare. Det är lite tvegat svärd, man vill ju ha fler tittare. Men när det är så där få, då blir det ju ändå en helt annan känsla i chatten också. Jo, det blir det. Det är liksom, det är lite orolig för. Så här, kommer det, om det blir så senare att det kommer in liksom 100 personer som ska skriva saker samtidigt och det bara liksom... Jag missar vad de säger i chatten och så. Det känner jag såhär, hur ska jag hantera det liksom? För nu är det liksom att jag läser varenda kommentar som dyker upp. Jo, precis. Så det är liksom, jag vet inte. Jag har ingen aning om jag ska hantera det då, när det kommer. Jag kör du Nacken. Jag kollar ju mycket på Lobos Junior och Epic Name Bro. De kör ju Dark Souls på de två. Ja. Jag tänkte precis nämna Epic Name Bro. EMB. Han gjorde mycket YouTube-videos förut, men nu har han gått över till att streama och så postar han det på YouTube istället. Så du får ju liksom 2 timmars klipp, 5 ibland till och med, från en session där de har spelat och så. Och de har ju väldigt många viewers och folk som kommenterar och så. Och de sitter ju bara och spelar på och sen bara tar de en titt och får chansen. Så jag tror att det är nog lätt att lura sig själv att tro att man måste svara på allt som skrivs, just för att det är få tittare. Man kan göra det. Jag vill minnas att för några år sedan, det var väl i samband med Dark Souls 2 eller något sånt där kom, då hade ju hans kanal verkligen vad kan man säga, himlen eller något sånt där. Och han sa det att jag läser alla era kommentarer, men jag har verkligen inte tid att svara på allting. Nej, men det går inte. för jag kommenterade några gånger så där på hans klipp, men fick aldrig några svar. Så bara, jag känner mig inte sedd och liksom tycker synd om sig själv och sådär. Men sen får man ju vara realistisk också. Han har ju, nu vet jag inte hur många följare han har, men otroligt många. Och många är aktiva, många skriver bara en massa bullshit och sådär, men det finns ju ingen chans i världen att han hinner spela in, redigera, ladda upp och sen svara på kommentarer, plus ha ett eget liv. Precis. Så det är ju någonstans orimligt. Han har ju, han är nästan 500 000 prenumeranter, 400 000 ungefär. 4,5 hundra tusen. Ja, så streamen kommer ju ändå, men har du en bråkdel av det streamen, då kommer det fortfarande vara en chatt som svämmar över. Och ja, men exakt. Vid vissa tillfällen, då har han ju slagit på slow-mo, eller? Röstkommando grej, så att Lobos tänker jag på. Lobos. Ja, så när folk donerar pengar till honom och så, då kan de skriva en liten rad också om de vill. Och han brukar läsa alla dem. Men då var det någon gång en avsnitt för länge sedan nu, då han tyckte att jag orkar inte läsa, för det är för jobbigt för rösten. Jag pratar så mycket redan som där, så jag låter datorn läsa upp åt mig istället. Och det är ett sätt för de grejerna då. Då får han många donationer. Ja, för de kommer ju definitivt höras. De kommer ju definitivt höras. Och han slipper prata, så det är win-win situation liksom. Så rösten kan ju bli lidande när du streamar, just för att du pratar mycket, du är interaktiv med chatten. Och har så där många tittare, det går inte mycket liksom. Ja. Det är en bossfight och så har du 50 personer som skrivit. Jag har inte en aning om vad det är, för det har försvunnit. det bör ju de fatta då också, kan man tycka. Det är liksom en del av hela vett- och etikettgrejen på något vis. Det är fullt förståeligt liksom. Så jag menar, blir det mycket tittare, då svarar man känner för det. Om det dyker upp något intressant eller en fråga som man känner är värt ett svar liksom. Ja, jag kom väl ganska snabbt till insikten där med EMB, att jag förstår honom, och men jag fortsätter titta på hans klipp och säger tummen upp, bra jobbat. Ja. Bara för att jag uppskattar materialet han lägger upp. Men sen är vi inte så tajta liksom, så att han tar sig tid att svara på mina kommentarer. För det kanske han gör med några som har följt honom i sen hans early days. Så det är... Ja, förutsatt att folk, att han hinner se det. Jag tror att det handlar mycket om kvantiteten där, att ju fler som skriver, desto fler som inte kommer få svar. Och då
Då spelar det nog ingen roll om man var med från början. Det närmaste du kan komma privilegier då, det är att du blir moderator, kan jag tänka mig. För det blir liksom en annan sak. Då får du vara delaktig i det. Men det betyder inte att man får frågor besvarade liksom. Men... ja, eller att han känner igen användarnamn liksom, som kommenterar. Han kommenterade på mina låtar. Det tyckte jag var skithäftigt. Jag var starstruck fan då. Ja, det kommer jag ihåg. Kommer inte ihåg vilken. Jag hade gjort någon sån 8-bitars version av någon Dark Souls-låt. Jag gjorde ett par stycken ett tag. Jag tror det faktiskt. Nej, de är ju bra. Ja, men ja, de är ruskigt bra. Och då hade han kommenterat på dem, tyckte jag så här: great work. Och det är så här: nu ska sluta göra musik, jag är färdig. Ja, jag har gjort allt här. Det är just det, att det är så intressant också att han liksom väljer att skriva en kommentar istället för att bara säga, ja men det var bra, och så ger bara tummen upp. För det är väl så många gör liksom. Precis, så det sticker ut på det viset. Och det var ju så jävla lyxigt. Men ingen hade bett han heller sån där. Ibland kan jag skicka en video, om jag är riktigt nöjd med en låt, då kollar jag liksom, har jag gjort en Dark Souls-låt, då kan jag skicka den till Lobos Junior, Epic Name Bro, gud, vi har en massa andra kanaler, Vattevidia, och sådana tycker jag. Du, jag har gjort en 8-bitars version av den här låten från Dark Souls 1, 2 eller 3. 1 eller 3 kan man säga. Annars känner man inte igen det. Och, vet du, och så får man se om de svarar an på det och tycker det här var coolt liksom. Så det är lite roligt. Många producenter, de är ju som ett litet community i sig och delar med sig mycket till varandra. Har jag märkt nu när jag börjar följa alla, eller de lite större Destiny-kanalerna. Hur de så här refererar till varandra och här är hans klipp som jag använder i min video nu, kolla gärna hans kanal och dadada. Så det är väldigt hålla varandra om ryggen där, att kolla hans eller hennes kanal och tacka den här personen för det här och så vidare. Så det är mysigt att se, men ja. Jag borde leta reda på några stycken jag också, så jag kan kasta ut Destiny-videosarna där då. Destiny-låtarna. Jag kommer förmodligen göra någonting från 2:an också. Det verkar vara jävligt bra musik där i alla fall. Det båda gott. Taken King soundtracket, det var ju guld. Ja, det var riktigt schysst. Men vad tänkte jag säga där, när du skickar ditt material till dem, det är ju i många videos som de faktiskt tar med andra content creators innehåll i sina videor, om det är en låt eller någon art eller videoklipp och sådär. Så det är ett sätt att berika hela, vad kan man säga, plattformen. Ja, och så får man lite snålskjuts där också, om man ska säga. Ja, men det får man ju liksom. Jag kom i kontakt med en kille som heter Terra Mantis på YouTube. Han är också en så Dark Souls-människa. Han har varit mycket inne på Destiny och sånt också, postat sådana grejer. Vi fick kontakt, jag minns inte hur. Jo, jag gjorde, vet du, min första 8-bitars låt. Och det var inte ens en Dark Souls-låt. Det var ett annat band som hade gjort den. Men han använde det i en av sina videos. Så när jag postade låten skrev det att den här låten heter Anthem, vad fan är det? Cry for Anthem tror jag, eller sånt där. Och den använde Telementis i sin video. För jag har absolut inga problem med att bara skriva ut att jag hittade den här låten här. Det är inte för att ge dem en tjänst, utan det är för att jag tycker att de ska få den credden liksom. Så det är de som har gjort låten, och de var med i hans video som hade gjort det här. Och det här är min officiella Artorias låt nu, för det här var så jävla passande. Det blev så gripande video, trots att det bara var fakta han pratade om. Och då hörde han av sig efter det, så då samarbetade vi lite grann. Så då gjorde jag musik till hans. Han gjorde en spellista, och då hade han liksom en introvideo där man kunde välja ifrån. Och då ville han ha lite musik till det i Mega Man-stil, så då gjorde jag musik åt honom. Och sen har jag sagt det till den, att vill använda mina Dark Souls-låtar, gör det, det är inga problem, det är bara att plocka dem. Men ge mig lite cred bara. Och sen så var det någon som hade kommenterat på en av mina, den introlåten till Dark Souls 3. Någon hade kommenterat på den och tyckte, fan den här är skitbra, jag hörde den på Terramentis sida och det är awesome liksom. Och bara, va? Det visste inte jag. Och det var jättelångt efter att vi började prata med varandra. Vi pratar inte med varandra nu, utan det är liksom lite så här osagt samarbete. Vill han använda låtarna, kör på bara. Så det gick jag in och kollade där. Och då hade han gjort någon video om olika bossar. Typ favoritbossar eller någonting sånt där. Om det var något om spelmekaniken och vilka som var intressant och fascinerande. Från Dark Souls 3. Och då hade han med den låten i bakgrunden. Han slåss mot Dancer of the Boreal Valley. Och
Så det var lite så här, fan vad coolt, det här är min låt. Ja, och så stod det liksom, gå in på Viper och Vic och kolla hans grejer där och sådär. Så det var lite roligt, så då märker man att det, han använder dem fortfarande. Det är kul att det fortfarande vill användas. Ja, det är kul, för det blir ganska bra segway. För du har väl, du gjorde väl en låt också för Dave Control också? Ja, det gjorde jag. Ja, som han har använt för sin, vad heter det? Ja, vad heter serien som har gjort? Ja, jag kommer inte ihåg nu. Det Chronicles of Gaming. Chronicles of Gaming, ja. Mm. Och han hörde ju av sig, för han sa ju det då att tjena, jag pratade med Terra Mantis, du har gjort musik till honom, det lät häftigt, vill du göra något till mig? Då bara, okej. Och det är också en person som jag följer sedan tidigare. Samma sak med Terra Mantis. Ja. Så det har ju varit så här, jag ska inte kalla det förebilder, men kanaler som jag följer för jag tycker de har bra innehåll och de är kända, så de har liksom tid att göra det här för att de, ja men du vet, de får ju pengar på det, bla bla bla. Ja. Så det är etablerade, seriösa, proffsiga kanaler. Så när de hör av sig så här, hej, vill jag musik? Det är där, okej, okay, shit. Man blir skitpeppad och jätteinspirerad samtidigt som det ändå blir väldigt mycket press på det. För det är så här, nu måste jag leverera. Ja. Så har du märkt att du har fått mer täckning på din kanal? Jag tänkte göra en video när jag fick 1000 följare. För jag hade bara ett par 100 först. Mm. Så var jag uppe i 700 och då postade jag en video och sa det att hej, när jag har fått 1000 prenumeranter, då tänker jag göra lite låtar som ni har önskat. Så jag drar och lappar en hatt och så gör jag dem. En vecka senare så hade jag 1000 följare. Så det bara rasade in 300 nice. Stycken från ingenstans. Så det har hänt en del, det har det. Men jag ligger runt 1000 nu bara, så det är inte mer än det. Jag har inte varit så aktiv där heller tyvärr, så det... Av goda anledningar skulle jag säga. Ja, jag har haft skäl till att inte kunna vara så inspirerad och kreativ. Och sen, det är det också. Det är inspiration och det är jättetrökigt att jobba med det. För det är så här, man kan inte bara sätta sig och göra det. Det är en legendary resurs, alltså. Den är svår att få tag i ibland. Ja, det är den. Att streama, jag säger inte att det är lätt, men det är klart att föredra. Det är mycket tacksammare format. Det är det. Då är det bara starta och köra liksom. Och sen så här, jag är trött, förlåt om jag inte hänger med liksom. Sen är det bara köra. Det är liksom... Du behöver inte vara ett särskilt... Lite som David var inne på där i början, att det är, man kan vara sig själv och lite naturlig. Ja, precis. Jag tror att det är A och O också. Det finns säkert någon som ska vara så här, hello everyone, what's up, bla bla bla, och vara så skitpepp och grejer. Men det är så här, var det... Ja, men det är de performance som är mer... Jo. Vad kan man säga? De hör kanske mer hemma på YouTube, där det blir... som avsnitt man ser lite som på Netflix eller något sånt där. Men streams, det känns lite mer du måste som att kliva in i någons vardagsrum och bara, hej, jag sitter med dig och tittar på när du spelar, det är lugnt eller? Ja, visst, sätt dig här och så tittar man. Ja, det blir med så. Det är ju så, det är små på YouTube också, men det är som folk säger, det är en klyscha, det är så här, var dig själv, var dig själv. Det är, man har gått på så här YouTube-kurs eller vad man ska säga, och alla YouTuber har sagt det, var dig själv bara. Och det är faktiskt det bästa, därför att ska du hitta en särskild stil som folk kommer känna igen, och det är jätteviktigt. Regelbunden och nischad, om man säger så. Det behöver inte vara nischad att det bara är retrospel eller bara RPGs eller något sånt där, utan var dig själv bara, så att din personlighet kommer igenom och sätter stämpeln. Ja, men det där, det är så, det är nog svårare än så ändå, tycker jag. Det är så nyckfullt. Det vad som är coolt och, vad kan man säga, individuellt en månad kanske inte är det nästa månad när någon annan har gjort det bättre än dig, eller vad man kan säga. Kör du då. Det är så intressant också, för videorna som jag gör är ju långt ifrån mig själv. Men det, och det ändå liksom det, ändå om jag spelar en karaktär, så tror ju folk liksom att så här, de pratar, lämnar kommentarer som att han är liksom en riktig person än bara en karaktär. Så då blir det liksom att han har tagit över, Sefrot Sword har ju tagit över min kanal. Så det är liksom så här, det blir så här, så fort jag kommer lägga ut en video så blir det så här, vart är Sef någonstans? Vad fan. Där har du ett bra exempel på det här med inspiration också. Ja. Har man inte bra idéer till det, eller känner sig trött och hängig, då kommer det liksom inte gå att göra det. På samma sätt. Nej, Så för vissa YouTubare, och särskilt för streaming som ni båda har sagt, där är det så mycket rätt att vara naturlig. Och det blir liksom,
Det är personligheten som får avgöra helt enkelt. Mm. Du, visst, de kanske spelar spel och tycker om, men personen i fråga har en jobbig röst, inte stämmer bra överens med dig alls, så att det bara blir liksom stressande eller obekvämt att titta på. Så jag menar, mycket hänger på själva streamaren också. Ja, det är väl så. Hur gör du, David, när du vad kan man säga, söker inspiration eller vill kläcka en ny idé? Ja, jag tittar på YouTube-videos. Jag tittar på folk som heter Derek Alexander, Stop Skeletons from Fighting. Och förut så brukade jag kolla mycket på Youngtown. För han gjorde ju satir och grejer, och det var en ganska stor inspiration för Sephiroth Sword. Han gjorde fantastiska var det recensioner? Eller han gjorde topp 10 videos, men bara så här. Han gjorde ju såhär topp 10 jag kommer inte ihåg vad det var, bäst ondingar i spel eller sånt där. Och så tror han tog med typ tre stycken, en karaktär tre gånger på listan och sånt där. Och det bara så här, det är mycket dumheter där. Och så har han så jätteseriös och liksom så här, han har verkligen så här perfekt så här narrator röst men den är väldigt behaglig. Ja, och så låter han jätteseriös och så säger han massa dumheter som det där liksom. Det... Han gör musik också för övrigt. Ja, det gör han. Han håller på med musik också. Han har gått över till det mycket mer nu och jag har ingenting emot det alls. Jag tycker om mycket av hans grejer som han gör. Bara skönt att lyssna på. Men han har ju slutat gjort satirvideos överhuvudtaget. Han gjorde en video där han sa att nej, jag ska sluta göra det. För jag känner att det är många som inte förstår att det är satir. Och så får man mycket skit för det. Och det visar som liksom... Han tyckte att ingen kommer liksom veta vem han själv är. Liksom längre. Utan det blir liksom fel, så han vill inte göra det längre. Och jag har inte kollat så mycket på honom sedan dess. Han gjorde väl en video på Skate 3 eller något sånt där. Kommer inte ihåg vilket det var. Åh gud, ja. Och där spinnar han iväg så jävla hårt. Och den är helt fantastisk. Det är en satirvideo. Ja. Och där börjar han seriöst och jag vet inte, förklara eller beskriva handlingen bakom spelet. Lite grann som en lore-video. Det kanske heter Skate 3 lore till och med. Jag minns inte. Och så bara spinnar han iväg och det blir helt knäppt. Och det är... så fantastiskt bra bara. Ja, jag menar absolut. Ja, han är väldigt bra så. Han är väldigt kreativ. Han kommer på mycket roliga idéer. Ja. Så det är schysst. Men det sista grejen som jag tänkte nämna bara. Jag tänkte inte säga den här när vi pratar om Dave Control. Jag var ju in på... det här är ett av problemen som vi har haft med folk som har sett min kanal. Jag gick in på han streamade Dave Control och så här, tjena. Och han sa, titta, Dave Pretender, det känner jag igen. Du har ju en YouTube-kanal. Nej! Och han det är skitcoolt. Grejen är att han nämnde ingenting om videorna alls överhuvudtaget. Och det är så här, han tror nog att det är på riktigt. Han har nog liksom, han har nog sett en video och trott liksom att okej, det här är en riktig person, så jag vill inte göra narr av han eller nämna att det är bra. Jag vill inte säga att han vill inte säga att det är dåligt eller bra. Och det verkade liksom tydligt att han försökte undvika. Ja, men han har sett dem. Han har sett dem. Han är medveten om dem liksom. Ja, absolut. Men det blir ju åt det hållet som liksom så, jag vet inte. Han liksom, ja, det känns som att han inte vet vad han ska liksom, vad han ska säga. Liksom. Det väl... Har ni pratat någon mer efter det? Jag har varit in på hans kanal lite då och bara sagt hej. Och han känner ju igen att han vet ju vem jag är. Men... Ja. Han har nog inte sett mig på Twitter eller på Twitch alls överhuvudtaget. Så. Har han sett dig på Twitch hade ju det kunnat förändra en hel del. Mm, ja, precis. Så. Ja, för jag fick ju höra från en kille som jag följer som är polare med nu från Kanada. Jag följde honom väldigt tidigt för han fick typ 1000 followers på Twitch efter att han spelade en bana av Rubber Ninja. Han är ju Ross och Game Grumps. Mario Maker bana och så han hade, Rubber Ninja hade väl retweetat liksom, kika in den här killen, han är skitrolig. Och så fick han jättemånga viewers därifrån och så jag hittade han. Okej. Okay. Är det Wise killen eller? Ja, Retrowise. Som du spelar med häromdagen, tror jag. Ja, precis. Vi streamade, vi gjorde ni körde ju Alien Predator
Ja, vi körde en hel del arkadspel då. Men det jag tänkte nämna i alla fall var att jag såg han där och så tittade jag på många av hans streams. Fast jag var inte aktiv i chatten alls överhuvudtaget. Och sen så fick jag ett meddelande på Twitch. Eller inte på Twitch, på Twitter. Då han hade sett mina videos på YouTube. Och han vet inte vem jag var. Han hade hittat mig utav en slump liksom. Det är på Tedokanalen. Nej, okay. Och jag hade hittat han tidigare. Så det var liksom så här. Ja, shit, nu börjar vi snacka liksom. Och jag hade liksom ingen kontakt liksom innan jag började göra videos. Så det var så här jätteskum koppling där. Men det var väldigt intressant. Som att krocka, vad säger man, som att stöta på någon på stan. Ja, det var lite så. Men vi börjar närma oss slutet här, eller vi har säkert redan passerat det. Är det någonting, några sista ord du har att dela med dig av? Det enda jag kan säga det är att om du vill börja streama eller göra YouTube-videos så gör bara det. För man kommer, även om man kanske inte får tittare eller någonting sånt, så kommer man få lära sig väldigt mycket av det. Och Ha kul. Ja, precis. Precis, det måste vara ett intresse. Om man inte har roligt då ska man ju inte hålla på med det. Det är viktigt. Sitter du och ser plågad och deprimerad ut varenda jävla gång såhär, hallå. Nej, men har man inte roligt, då blir det inte roligt heller att kolla på. Så nej, brukar oftast vara så. Jo. Ja. Du ska ha jättemånga tack för att du ville gästa hos oss idag. Ja, vad kul att du fick vara med. Ja, ska du snacka lite igen. Mm-hmm. Ja, nej, men med det så rundar vi väl av hela kalaset för den här månaden. Ja, lite så abrupt. Mm. Kul ändå att vi inte har pratat om något särskilt spel. Tidigare har vi alltid fastnat i någonting och så sitter vi och nöter på om det. Nu har det mest varit... Jag bara sätter småprata lite grann, tre killar emellan. Ja, eller så säger vi att vi ska prata om ett spel, men det slutar med att vi pratar om något annat. Ja, exakt. Nu har det varit väldigt avslappnat och mysigt, tycker jag. Ja, fint. Väldigt fokuserat det här. Det här är nog den podden med mest fokuserad, vad kan man säga, ämne. Ja, verkligen. Ja, men tack för att du var med här och tack för att ni lyssnade. Spela säkert så hörs vi. Eller ni hörs, vi hörs senare. Ja, de får lyssna. Ni fattar. Hej då. Hej då. Hej då.